När jag fyllde 50 år i fjol så bestämde jag mig för att jag skulle ta ledigt ett år. Nej, men det har hänt mycket i livet, så då tänkte jag att det blir lite halvlivsbokslut. Och göra lite saker som jag inte brukar göra. Mina barn har precis flyttat hemifrån och jag fick en sköldkörtelsjukdom. Och sen tänkte jag från början när jag tog ledigheten att det skulle vara väldigt kul att få prova att göra en sån här vandring. Och få göra det själv. Att få tid att reflektera framåt och bakåt och få göra det ensam. Och sen vill jag komma hem till familjen igen, det kommer att bli jättehärligt. Men att få den här tiden själv. Det har varit jättehärligt. Kroppen har känts starkare än vad jag hade trott. Så att man vill ju gärna gå vidare hela tiden. Och jag hade bestämt att jag skulle ta det lugnt i början. Men det var lite svårt för att man vill gå vidare. Man vill gå ett steg till och ett steg till. Och så blir det kilometer och så blir det mil. Det är en häftig känsla. Alltså bästa minnen är dels är den här sköna känslan när man bara går och känner lycka i vart steg. Och sen vissa människor då som jag har mött som jag alltid kommer att minnas. Det är det mest minnesvärda. Det är jättehärligt med alla de som engagerar sig längs leden. Man blir jätteglad när man möter dem. Jag har ju tyckt att det har varit väldigt skönt att kunna ta var dag som den kommer. Så det är ju mitt bästa tips, att försöka göra det om det är möjligt. Att inte planera hela vägen i förväg. Jag har bott ungefär 2 nätter i tält och en natt inne. Jag tycker det är jättehärligt att tälta, just för att man kan välja sin egen plats. Även om klockan bara är 2 så kan man stanna vid den här jättefina badsjön och vara där på eftermiddagen. Och sen kan man gå lite längre en annan dag.